Så, då ska vi se. Då har vi fått tag på vinnaren av Mörkpoker SM 2012. Något pixlig bild, men det är ändå du, Daniel Flugan Johansson, hur är läget? Jo, det är bra. Skönt att vinna SM. Det kan jag tänka mig. Det var ju en riktigt tuff match mellan dig och Toffekung Kristoffer där. Ja, det var lång och tuff och ja, svängig också. Hittar du några läckor i hans spel eller tycker du att ni spelar ungefär jämbördigt? Nej, jag kan ju inte mörkpoker så bra, så jag hittade nog inga läckor direkt, utan det kändes som att vi var jämnbra. Vi snackade så vid igår, men bara med ljud, och det är inte den bästa uppkopplingen märkte vi också under matchen. Nej, den gick ner där ett tag, men ja. Han var ju en riktig gentleman och satt ut, eller väntade in mig så. Ja, det var snyggt gjort av Det, honom verkligen. Det ja. var snyggt gjort. Alltså, det är klart. Jag tycker Ja, det. han hade ju kunnat plocka vinsten där i princip, så det var ju, ja. Jo, men det där kommer han ju få mycket cred för, det måste man ju säga. Det var ju väldigt uppskattat Ja, faktiskt. absolut. Men han var ganska säker på att det kändes bättre att sova i natt om han ville inte vinna på det sättet liksom. Nej. Nej. Har du spelat mycket live och sådär också, eller? Nej, det blir ett par turneringar varje år, men inte så jättemycket. Men du spelar ganska mycket på nätet, har jag förstått. Ja, jag spelar heltid, så Ja, det är ganska det mycket. blir en hel del. Ja. Det är jättebra. Var detta ditt, hur många event har du spelat under Svenska Spels SM här? Detta var nog andra. Jag spelar short-handed också. Jo, men var inte du med ganska bra där ett tag? Ja, jag cashar väl i alla fall. Ja, just Jag det. kommer inte ihåg exakt placering, utan. Nej, men det är bra. Vad har du för planer på att spela resterande events? Main blir garanterat och antagligen heads upen och Omahan, men jag får se. Kanske du hinner hem till Maine i alla fall. Ja, jo, men det gör jag. Ja, det låter bra det. Kommer hem några dagar innan det. Det är ju lite annorlunda. Det är ju blandade SM-vinnare. Vissa har kanske inte spelat så mycket poker överhuvudtaget och tar en titel, och du lever på att spela. Betyder ändå en SM-titel mycket för dig, tycker du? Ja, det är kul med lite uppmärksamhet och ja, kul med en titel. Men det är ju det som är charmen med SM, att vem som helst kan vinna. Men det är Ja, också just det, som i poker, det är väl enda SM där vem som helst kan gå in och vinna. Jo, men det som är extra roligt också, vi pratade ju med Madeleine Wikander igår som inte har spelat så mycket stötpoker och som spelar lite på skoj. Hon tog en SM-titel i stötpoker, så det blir ju, Ja, det är en skön blandning. absolut. Jättekul att jag fick prata med dig, Daniel, och Ja, får vi chansen så kanske du kommer långt i någon mer turnering längre fram. det hoppas jag verkligen. Ja, jättebra. Grattis till vinsten, och vi hörs snart igen. Tack, tack. Hej så länge. Hej.